Arne. Vad är det, Lasse? De här jobben vi har fått. Mm. Är det såna här trainee-jobb? Jajamän, det är det. För det sa ju staten eller regeringen att de skulle fixa 32 000 nya trainee-jobb. Ja. Hittills har det blivit ett. Har det bara blivit ett? Ja, det fick vi. Men Arne, vi är väl två? Är vi? Ja, det tror jag. Du, kan det vara så att de menar att vi ska jobba halvtid? Ja, självklart är det så. Tack, Stefan Löfven. Ja, tack. Men du, var ska vi jobba någonstans? Vi ska jobba här. Här? Nej, inte här. Vi ska vara vaktmästare här inne på Falcon alkoholfri arena. Ni tyckte de var ett lämpligt jobb för oss. Falcon alkoholfri. Ja, vi får kanske vara glada för det, Arne. Jag menar, vi kunde ju hamnat i terroristhallen. Terroristhallen? Ja, IS-hallen ligger ju precis jämta här. Den fattar inte jag. Inte jag heller. Men du? Ja. Är vi vaktmästare nu? Jajamän, det är vi. Då kan vi ju gå med i Kommunal. Ja, det är ju verkligen ett festligt fackförbund. Tjå och kim och knull och knall. Yes. Och fina lokaler. Apropå fina lokaler, här bygger man så flott. Så kallar man det för Falcon alkoholfri arena. Han kan ju inte ha varit riktigt nykter där. Nej. Men du, det beror ju klart på att den här arenan är sponsrad. Hur då? Ja, då får de ju sitt namn så här fint på fasaden, vet du. Hallå, då kunde de väl hittat någon annan. Jag tänker på, det finns ju det här stora blöjföretaget här. SCA, de kunde väl sponsra? Där sa du det. Va? Ja, men tänk vilket namn så snattigt och fint det kunde ha blivit då. Vilket? Tena Incontinent Arena. Ha? Wow. Och det rimmar ju med. Ja. Tena Arena, det rinner inget på bena. Ja, men Lasse. Tänk dig när publiken då hade kommit fram till arenan, vet du, för att titta på fotboll. Ja. Istället för att få de där tråkiga sittunderlagen. Vad skulle de få? Ja, då hade de fått ett vassigt par i lastabrall och en jättestor blöja. Sen kunde de druckit hur mycket öl de hade villat. Och varmt och skönt blir det också. Ja, i alla fall första halvlek. Tänk vad man skulle vara tung i röven när man går hem efter man. Men det är väl smälla man kan ta, eller? Det är smälla man kan ta. Men du, Lasse, jag har ju egentligen ingenting emot Falcon. Nej, inte jag heller. Och jag har ju nästan ingenting emot alkohol. Nästan inte jag heller. Och arena är ju till och med riktigt vackert. Ja. Det är det här lilla ordet fri som ställer till det så förbaskat. Tänk att tre bokstäver kan förstöra något så fruktansvärt mycket. Varför kunde de inte döpa arenan till något fint namn? Men kanske anknytning till platsens historia. Mm. Ja, vet du vad som fanns här innan? Nej. Hallands semin. Hallands semin? Ja. Vad tillverkade de för något? Kalvar kan man säga. De tog in kossor här på löpande band och så gjorde de dem gravida. Ja, men du, då är ju namnet givet. Vilket? Knullevi.
Ja. Jättefint namn. Jo, visst är det. Tyvärr, jag tror det är upptaget. Jaså? Ja, det kallar de visst badplatsen nere på Mellby strand. Ja, här du Lasse. Nu måste vi öva på allt vi ska lära oss och kunna innan den här arenan är klar för invigning. Han säger, ska vi jobba? Ja. Tyckte du sa vi var kommunalarbetare? Vi ska till exempel kunna vara linjemän. Vi? Ja. Har vi fått flaggor och byxor? Nej, inte såna linjemän. Vi ska lära oss att sträcka linjerna på fotbollsplanen. Ja, det låter tråkigt och jobbigt. Nej då, det är inga som helst problem. Du, jag har övat hela hösten med den här maskinen och det är busenkelt. Vad fan har du övat någonstans? Jag har gjort på cykelvägen mellan Heberg och Skrea. Dyngrakan. Ja, det kanske var något åt det hållet. Arne. Ja. Fan, jag är ett geni. Nej, det är du inte, Lasse. Nej, det är jag kanske inte. Men jag har löst namnfrågan. Va? Det är inget fel på de där tre bokstäverna. Hur menar du nu? Det står ju bara på fel ställe. Det ska ju vara Falcon fri alkohol. Ja, självklart är det så. Denna lokalen ska dricka si och Falcons öl ska vara fri. Ja, då är det vår. Skål på dig.